Vill du känna historiens vingslag? Då ska du bege dig till Västra Orust och närmare bestämt Huseby Klev utanför Ellös. Där har arkeologer från Riksantikvarieämbetet hittat tre gamla boplatser, varav den äldsta är en 9000 år gammal stenåldersboplats. Det är ett sensationellt fynd i Nordeuropa. Ingen annanstans i Skandinavien eller i Nordsjöområdet har man lyckats finna så mycket välbevarade föremål. Det är Vägverket som betalar utgrävningarna eftersom platsen ligger invid den planerade utbyggnaden av vägen mellan Varekil och Ellös. Och just här fanns fina platser både för jakt och fiske. Ja, de ligger i väldigt fint läge. För 8000 år sedan så gick det in en lång havsvik in här. Så de ligger skyddat, ändå har de bara en kilometer eller 500 meter över på andra sidan så kommer man ut på det öppna havet. Sen har man bakom oss då ett flera, kanske halvmil stor ö med, där man har landresurserna och jaga i och så vidare. Kan du ge några exempel på vad ni har hittat här under utgrävningarna i vår och sommar? Ja, vi har ju hittat en hel del djurben då som är från deras soptipp. De har ju kastat avfallet utanför boplatsen. Vi hittar också ben från sälar. Vi har som är lite ovanligare. De har tydligen också jagat en delfinart. Som är lite större än våra tumlare. Det här är en ryggkota från en antingen är det vitnosdelfin eller vitsidingsdelfin. Ungefär en 3 meter stor delfinart. Som lever i flockar. Den kan man ju ha drivit in i den här viken här och slaktat. Ungefär som färöingarna idag slaktar grindval. Bland föremålen fanns också en metkrok i brons som är närmare 3000 år. Och här fick vi också beskåda Sveriges äldsta kända vildäpple. En människotand, tuggummi av harts och som kronan på verket ett jättelikt valben som arkeologen Bengt Nordqvist har grävt fram. Fyndplatsen vid Huseby Klev innefattar 2 stenåldersboplatser, en bronsåldersboplats samt en gammal fornborg från vikingatiden, placerad alldeles vid foten av det berg som tronar över utgrävningsplatsen. Hur reagerade du när du fick reda på att de har hittat en så pass stor fornlämning här, just i dina hemtrakter? Ja, jag blev ju första imponerad. Vi var i höstas var vi här och intervjuade då den arkeologen Bengt. Och vi fann ju detta ett väldigt stort intresse och därför följde vi upp dessa utgrävningar. I framtiden kommer de här föremålen att kunna beskådas på Bohusläns museum. Och vem vet, kanske finns det ännu äldre fornlämningar i trakterna av Huseby på Orust.